En kort presentation av Imam Hassan Fredvärme och hans personlighet. Imam Hassan Fredvärme, han är det andra barnbarnet till profeten Muhammed Fredvärme, han och hans heliga familj. Och sen av Imam Ali och Fatima Fredvärme dem. Han är den andra imamen av de 12 utvalda imamerna. Profeten Muhammed älskade väldigt mycket Al-Hassan Fredvärme, han och kallade han min son. I väldigt ung ålder var han vittne till profeten Muhammeds fredvärme, han och hans heliga familj bortgång och hans mor Fatimas fredvärme henne bortgång. Han var vittne till hvordan hans far Imam Ali fredvärme, han blev tillsidasatt och andra tog över hans position på urättfärdig måte. Han var vittne till hvordan hans far Imam Ali fredvärme, han blev sviktet och drept. Situationen var så problematisk på Imam Hassans fredvärme han tid att imamen måtte ingå försoning med sina fiender baserat på någon betingelser. Imamen hade icke nog lojala följesvänner för att göra motstånd mot urätt. Imam Hassan Fredvärme, han var ett gott exempel och förebilde för hela mänskligheten. Historien berättar oss att en man kom från Syria. Han var väldigt hatfull och respektlös. Även om han kom som en gäst till ett främmande sted, så visste han inte hänsyn för sin värld. Han snackade nedlåtande om Imam Hassan och hans far Imam Ali Fredvärme, han utan att visa hänsyn för imamens känslor. Överträdde han alla gränser för respekt och anständighet. Han uttalade många stygga ord föran imamen Fredvärme, han. Vad gjorde Imam Hassan Fredvärme, han? Imamen lät han snacka till han blev färdig. Då han blev färdig med att snacka nedlåtande, han väntade imamen sig till han. Han smilte, snackade med han på en väldigt och kärlig måte. Därefter sa han till mannen, "Vis du är missförnöjd så kan vi göra dig glad. Vis du spör efter något så kan vi ge dig det du tränger. Vis du tränger vägledning så kan vi ge dig vägledning. Vis du tränger forsyning för resan din vidare så kan vi ge dig forsyning. Vis du var sulten kan vi ge dig mat. Hvis du trenger klær, kan vi gi deg det. Hvis du fattig, kan vi gi deg penger. Hvis du drevet borte fra ditt hjemmested, så kan vi gi deg ly og bosted hos oss. Hvis du et ønske, så kan vi oppfylle det for deg. Du velkommen som gjest hos oss. Vi en stor plass for deg." Da mannen fikk hørt disse ordene, ble han rørt og gråt. Han beklaget over imamen måten han snakket på. Imamens veldige svar: god behandling av medmennesker og gjengjeldelse av åndeskap med godhet fikk flere mennesker til å forandre tankegang. Urettferdigheten mot Imam Hassan Fredvärme, han var stor. Han ble drept med gift. Så ble hans begravelsetog angrept. Selv i vår dager har urettferdighet fortsatt mot imamen. Hans hellige sted i Medinas Baki ble ødelagt, og til nå det ikke gjennombygget. Hatte fred være med Imam Hassan. Den dagen han ble født, den dagen han ble drept martyr, og den dagen han vil gjenoppvekkes levende.